Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Det jag ska göra idag, jag hade tänkt att vlogga idag, men det jag ska göra, jag ska snart åka till Arlanda. Jag måste först packa klart och äta lite frukost, men jag ska resa till Krakow eller fan, Polen, någonting sånt. Ja, jag ska åka dit i alla fall. Jag vaknade precis, sen måste jag hinna duscha och allting. Jag är lite stressad för jag har inte hunnit packa någonting. Men ja, det jag ska göra, jag ska i alla fall åka till Krakow. Vänta, vad mer jag ska göra alltså. Just det, jag ska öppna ett paket som jag fick skickat. Det är ingen samarbete, men jag fick ett paket av något företag som vill att jag ska öppna det och säga vad jag tycker. Så det ska jag göra nu. Så det här, det var något paket från ett företag som heter Kulture. Jag kommer länka det här nere för. Det här är ingen betalt samarbete, de ville bara skicka det här till mig. Jag ska säga exakt vad jag tycker. Jag vet inte ens hur det ser ut. Jag är trött också. Så jag skickar dem en bok utan text. Jag vet inte vad jag ska göra med den. Your new bag is waiting for its new owner. Ja, då skrev jag ett litet så här kort. Det är en väska i alla fall. Läderväska. Det är ett nystartat företag, så de har inte jättemånga produkter, vet jag, men jag tror att deras idé är lite så här gympapåse väskor och så här. Ja, det här är typ en väska. Den var lite snygg, men det är typ ingenting som jag själv skulle kunna använda, känner jag. Jag kanske kan ha den någon gång, men jag tror typ, alltså det är inte direkt min stil, men den var snygg. Det är ju, kvaliteten känns här bra och så. Men jag tror typ den kanske passar lite bättre på min mamma. Den var snygg i alla fall, så jag kommer länka den här nedanför någonstans. Jag länkar den i alla fall och deras Instagram, så kan ni ju kanske köpa en sån här. Ja. Tack så mycket, Kulture. Okej, men nu måste jag hoppa in i duschen. Klockan är typ 6:30 och jag ska vara på Arlanda klockan 7:30. Så jag har fett bråttom. Och det tar ändå typ en timme dit. Så nu måste jag fan skynda mig som fan. Ja, men vi ses i alla fall på Arlanda. Nu är vi här vid Arlanda, klockan är typ 7 på morgonen, jag vet inte om det syns, men klockan är 7 på morgonen, jag är sjukt trött, men jag glömde så här filma dagens outfit i morse, så det hade jag tänkt att visa nu. Då har jag en väska från Åhléns, en jacka från Stone Island, en vanlig svart tjock tröja, ett par rutiga kostymbyxor och sen mina skor. De är nice, de är fett sköna att resa i. Jag vet inte vad vi ska göra nu, vi väntar på typ lärarna. Det här är så här en klassresa som vi ska åka på. Vi väntar på lärarna, de har inte kommit än. Planet går snart. Vi kanske missar planet. Så ja, men vi får se vad som händer. Så där ja, vi har precis så här checkat in, eller jag har precis checkat in. Vi är typ 50 elever, så det kommer ta, det tar fortfarande sjukt lång tid. Jag fick vänta typ 40 minuter, jag hatar fan att vänta, det är fan det värsta som finns. Men det jag ska göra nu, jag är på väg till John Dewes för att äta lite frukost. Jag ska köpa en juice och en macka, hade jag tänkt. Så ja, så vi ses på John Dewes. Så där ja, jag har precis varit på John Dewes, jag köpte en Hangover Heaven. Ingen Elliot special tyvärr, inte idag. Men jag köpte en Hangover Heaven och två mackor som jag inte ätit frukost. Så det ska jag äta nu i alla fall. Så ja, men jag vet inte hur mycket man får, om man ens får filma här inne. Men jag ska försöka filma lite mer så här. Sen ska jag filma hela resan, hade jag också tänkt. Så den ska ni få följa med på. Men nu ska jag äta min frukost, vi håller på att dö.
Nu är det så att jag var på Johan Ljus en gång till. Och nu håller jag på att missa planet såhär. De ropar upp typ mitt namn i den här högtalaren. Så jag pallar fan inte missa det här planet. Alla, jag ser planet här. Alla håller på att boarda nu också. Så jag har fett bråttom. Men ja, nu måste jag lägga ner kameran för att springa lite. Så vi ses om jag hinner med planet. Let's get it on. Sådär ja, nu sitter vi här i luften på Norwegian mot Krakow. Jag vet inte hur man hörs, om man hörs jättebra här inne. Men hör ni alla andra på planet? Vi är på väg till Krakow, vi ska på klassresa, vi ska till så här Auschwitz. Vi ska se lite så här polska saker. Bästa kanske, vi ska göra lite, vi får se vad vi ska göra, men jag ska i alla fall vlogga allting, så det ska du få se. Men nu måste jag kliva om det här, för jag vet inte vad mer jag ska säga. Sådär, nu sitter vi här i luften, vi landar om typ 20 minuter. Jag har inte gjort jättemycket, jag har hunnit redigera i början på den här vloggen, som ni kommer få se snart. Jag vet inte när jag kommer lägga upp dem, antingen lägger jag upp dem när vi är så här i Polen, eller så lägger jag upp dem efter. Men jag hade tänkt att vlogga hela resan, det kommer bli typ tre vloggar tror jag, totalt. Okej, vi har precis landat nu i Krakow, det är typ 26 grader varmt, fett varmt ändå för att vara så här. April eller vad fan det nu är. Det enda jag gjorde på planen, jag satt och redigerade lite i den här videon, så jag inte behöver redigera lika mycket sen. Men flyget gick bra. Vad gjorde du på planet? Sov hela resan. Hon sov hela resan, fett skönt ändå. Jag hann inte sova, jag ville sova, men jag hann inte. Det tog bara typ 2 timmar, så det var ändå rätt chill. Så där, nu sitter vi här inne på I Love Pizza, kom in i min rum eller någonting. Vi hade tänkt att käka lite pizza, vi har precis kommit så här. Vi kunde inte checka in på hotell eftersom att de hade inte hunnit fixa det än. Men vi sitter här på pizzerian, ska käka lite mat, jag är dödshungrig. Och egentligen vill jag sova, men klockan är bara... Klockan är 12.56. Ja, så klockan är inte så mycket, det är fortfarande så här lunchtid. Men jag bara äter frukost och nu måste jag äta lunch. Jag ska ta en sån här. Nej, vad ska vi ta för pizza? Jag tycker pepperoni alltså. Pepperoni, ja. Fan är det? Ser det ut att godnas ut? Okej. Lätt alltså. Okej. Jag ska ta en pepperoni. Han ska ta en pepperoni. Yes. Yes, det ska vi äta. Vi ska äta pepperoni. Vi har precis ätit upp, vi åt på det här stället. Om någonting. Alltså helt ärligt, jag tyckte inte pizzan var så jättegod. Vi åt pizza. Det var inte jättegott. Men det är bättre än ingenting. Det funkar, speciellt när man är hungrig. Då kan man äta, eller då kan jag äta vad som helst. Så det funkade. Men det var inte jättenice. Så om ni är i Polen, gå inte dit. Men ja, nu så hade vi tänkt att gå tillbaka till hotellet och kolla ifall vi får checka in. För jag tror klockan är den tiden vi får checka in på. Nu har vi precis fått nycklarna till vår lägenhet. Vi har precis alla valt så här säng och allting. Jag vet inte fan, det var... Så här ser det ut. Vi har lite kök. Typ en liten bäddsoffa där 2 stycken ska sova. Här ska jag sova med Amir som är där. Sen har vi ett litet badrum här. Någon jävla... Någon så här lågt handfat typ. Sen har vi ett badkar. Sen ska jag visa här. Det är ändå, det är, alltså det är helt okej ändå, men här har vi 2 sängar till. Alltså det är ändå, det funkar. Vi ska ju bara vara här några dagar, men det funkar verkligen.
Det här är alkoholfritt pappa, så att du vet. Okej, vi har precis varit här på typ någon liten bar eller någonting, lite uteservering så här. Jag drack en alkoholfri drink, alla drack alkoholfritt eftersom att alla är mindreåriga så ingen får dricka alkohol. Men jag vet inte vad vi ska göra nu, jag tror vi ska gå och handla lite så här, för vi har ju lägenhetshotell. Så då hade vi tänkt att köpa lite så här frukost eller morgon och sen jag måste duscha. Så jag ska duscha, jag ska köpa lite frukost. Sen så ska vi äta middag med klassen idag. Sen så kommer vi äta middag själva alla andra dagar. Vi är typ här 4 dagar. Så det blir typ 3-4 videos. Jag ska verkligen försöka så här filma varje dag. Det ska jag verkligen försöka. Men här är de andra som jag är med. Så de bara springer bakom, men jag hoppas jag filmar bra saker. Det här verkar, det känns verkligen så att det här kommer bli en rolig, alltså att det kommer bli en rolig resa, roliga vlogs, alltså roligt material och allting. Det kommer bli lite så här saker som vi gör som är saker som vi gör som blir lite så här allvarligare också, men jag ska försöka filma allting som vi gör. Oavsett om det är så allvarligt eller inte, men jag ska bara så att ni får hänga med och se exakt vad vi gör. Jag har precis kommit hem, jag har duschat så här, för jag känner mig väldigt ovanligt att stå där. Jag känner mig så här väldigt ofräsch av att inte ha duschat efter jag har flygit. Men det vi ska göra nu ska vi snart åka och äta middag med klassen. Vi ska äta så här riktigt polsk middag, jag ska äta typ korvsoppa med bröd. Jag vet inte om jag kommer ta med den här kameran, för kolla, den är så här jävla stor. Jag har en liten kamera, jag tror jag tar med den istället. Så ifall det blir så här lite skillnad på kvaliteten och ljudet, för det här är mycket bättre på kvalitet och ljud, men om det blir lite så här skillnad så kommer det bero på att jag har en annan kamera. För att den här får jag fan ont i axeln av när jag använder den. Den är mycket bättre, så jag försöker använda den här så mycket som möjligt, så mycket som jag orkar. Men nu funkar det inte, så därför kommer jag ta den andra. För den är lite smidigare också att ta med, för den här måste man verkligen anstränga sig över när man använder. Men det, nu så, vi ska snart åka och äta i alla fall. Jag ska äta typ korvsoppa med bröd, tror jag. Jag vet inte vad det är, men det är riktigt polsk mat har jag hört också. Så jag filmar när vi är på restaurangen. Jag har varit på den där restaurangen, det var någon så här riktigt polsk restaurang. Jag har bytt kamera ifall man märker det på kvaliteten och ljudet. Jag vet inte, jag tog inte med mig en sån här, vad heter det? Kabel, eller vad det nu heter. Kabel, vad heter det? Pinne som man håller i kameran. Så det är lite konstigt att gå och vlogga så här utan den pinnen, för jag är alltid så här van. Men nu så ska jag hem. Yeah.